Det blir en sommar i Sverige med dig. Therese tränar flickgymnaster på fritiden. Och idag har hon valt att ta killarna till träningshallen i Örebro. Är ni taggade, killar? Ja, verkligen. Är du nervös? Ja. Tja, tjejer. Sen att jag tagit med mina fina killar hit. Jag tänkte att ni ska värma upp till en dans. Ja, det här kommer bli väldigt kul, tror jag. Kolla, Ella. Åh, herregud. Vilken syn. Men jag tycker killarna skötte sig bra faktiskt. Men det var roligt att se dem försöka kika på höften och armar. Herregud. Alltså, jag har aldrig garvat så mycket hela mitt liv. Det här är superkul att se. Kolla på dem. Nu är jag helt genomsvett. Min kondition där. Den kan ju bli bättre. Kan jag ju säga. Precis så där. Men det börjar bli bättre, sagt om säkert. Så det är väl inte jätteviktigt att en partner ska kunna göra bort sig. Men jag tycker ändå att det är viktigt att kunna prova på och bjuda på sig själv och inte vara den som backar hela tiden för att man är rädd att göra bort sig. Utan då tror inte jag att man verkligen lever fullt ut. För då är det oftast kanske man tänker att det här skulle jag vilja prova på, men jag är rädd för att göra bort mig. Go for it, liksom. Jag börjar med kullerbytten för det då. Ja, det är det. Två för mig. Två? Mm. Ah, bra, Kristoffer! Bra. Ah, bra, Totte. Stå på händer. Ja. Bra, Totte. Du går på händer, Totte.